ute och går lite grann och vill ha lite vikt. Så jag har burit den här hemgångspackningen. Och idag så går jag ungefär 10 kilometer. Och jag ville testa den här lite till. Och det har funkat väldigt bra. Det här är en billig ryggsäck från Biltema. Och jag var lite skeptisk till att den skulle hålla. Nu vet inte jag exakt vad ryggsäcken väger i nuläget. Men alldeles strax så kommer jag att berätta det här. Ska vi se, vad väger ryggsäcken? Jaha. Ja, som jag trodde. Jag har kompletterat ryggsäcken sen jag var ute på övningen. Eller egentligen inte själva ryggsäcken, utan saker som jag kan stoppa i ryggsäcken vid behov. Och det är en yxa och det är en såg. För det lärde jag mig på övningen att när det är minusgrader och kallt ute, då behöver man ha en ordentlig eld för att värma sig. Och då räcker det inte med kvistar och kottar som man hittar på marken, utan man behöver kunna ta hand om lite grövre ved helt enkelt. Så därför så finns det nu i bilen yxa och en liten såg så att man kan såga. Och det finns också möjligheter att stoppa in större såg, en bågsåg, fällbar vid behov. Och sen också en snöskyffel vintertid. Och just nu är vi i slutet på februari och det är i en varm, väldigt mild period. Det är tror jag 7 grader i morse och sol. Och här sitter jag i solen, det är bara t-shirt. Så det är väldigt skönt ute. Men i övrigt så har jag faktiskt inte gjort några förändringar i ryggsäcken. Och det som jag hade nytta utav, nu har jag stoppat ner lite matsäck här och kaffe som jag ska ta fram. Så det här är utöver, det här är inte standard, men det här kan vi säga hade jag i bilen, så det går att stoppa ner i ryggan. Den här väger väl ett drygt kilo och mackorna, hårdbrödmackor väger inte så mycket. Jag ska bara ta med lite kaffe här så fortsätter vi. Där jag väntar på. Jo. Det som ändras i ryggsäcken ifrån ursprunget är att jag tar ut byggplasten. Den funkade bra. Den funkade att ha som ett vindskydd istället för en presshällning. Men jag tänker byta ut det emot ett litet tvåmannatält. Och där man kan klämma in 2 vuxna och 2 barn till nöds om det behövs. För har man inte sovsäckar och en massa utrustning med sig så behöver man inte ha en massa extra utrymme, utan då kommer man att ligga väldigt tätt in på varandra i alla fall. Så det kommer att räcka med ett tvåmannatält. Jag återkommer till tältet. Det är för övrigt ett Seek Outside Silvertip. Jag skaffar inte det tältet enkom för den här ryggsäcken, utan det kommer att användas i övrigt också. Men när jag inte använder det så ligger det i hemgångspackningen. Det är väl det. Det är den ändringen som jag tänkte göra.
I övrigt så, jag kan säga på övningen så fick jag inte användning för så himla mycket i ryggsäcken. Som radio använde jag inte. Jag använde inte de här halsdukarna. Jag använde inte silvertejp. Jag hade i och för sig underställ på mig. Jag åt inte upp all mat. Men jag använde snörning. Jag använde en morakniv. Jag åt upp någon sån här energikaka. Jag åt inte upp de här. Jag åt en sån här rätt. Jag drack kaffe och choklad. Handskar och strumpor behövde jag inte använda, men det var bra att ha. Jag hade handskar och strumpor, så jag klarade mig. Emergency bag använde jag inte. Och anledningen till att de här ligger i sin originalförpackning, det är för att det här är engångsprodukter. Ska man använda en sån här, det är bara att slänga sen. Jag tror inte att det går att återanvända. Kanske man inte ens vill. Kanske är så dåligt. Sovsäcken använde jag. Och jag hade en filt till också. Som ligger i bilen som jag tog med mig. Och den här har en komforttemperatur på 7 grader. Och det var ju runt nollan eller minusgrader den natten. Och som lägst 2 grader Celsius. Och den här är tunn. Den här är riktigt tunn alltså. Och jag trodde att jag skulle frysa något enormt i den här. Men faktiskt. Med den här tjocka yllefilten. Typ Försvarsmaktens yllefilt. Över den här. Och sen hade jag kläder på mig också. Det funkade. Det var lite kallt i svanken. Det blir ju där man trycker ner mot marken mest underlaget. Eller inte svanken, men runt ryggen, rumpan och ryggen. Men den här funkade över förväntan faktiskt. Den här har jag använt. Köket. Här ligger en liten brännare. Den väger ju 25 gram och sånt. BRS. En liten gasolbrännare. Funkar utmärkt. Biltemas gasol. Fungerar också bra. Vid några minusgrader. Testat. -7, inga problem. Sen börjar bli lite blöt där. Så vi stoppar ner det här igen. Jag ber om ursäkt, jag måste ta lite macka här innan jag svälter ihjäl.
här repet använder jag. Den här lilla ryggsäcken använder jag inte. Men är man fler eller om man behöver ta med sig något mer från bilen som inte får plats i ryggan, så är det perfekt att ha den med. Första hjälpen-kittet använder jag inte. Men det här är ju i första hand mot skavsår, och det är lite smärtstillande och ett sånt där första förband. Och ett förstoringsglas är med här också. Kåsa och spork använder jag. Toapapper använder jag inte den gången. Karta och kompass har jag använt. Dock inte alla kartor. Sån här har jag inte använt. Rescue blanket. Vattenfiltret använder jag inte. Jag hade tillräckligt med vatten med mig. Jag har ju 2 liter vatten. Radion använder jag inte. Sen är det väl slut. Det var allt. Ska vi se. Här nere finns ett ryggsäcksöverdrag som är orange. Det är ett regnskydd. Det kan man ju använda för att signalera. Det är orange då, om man vill. Eller så bara har man det liggandes där. Här ska vi se, här är det lite grann också. Se vad är det för temperatur. Kikaren använde jag inte. Pengar behövde jag inte. Pannlampan använde jag inte. En sån där liten LED-lampa använde jag. Nyckeln använde jag inte. Eldstålet använde jag. Tändare använde jag inte. Tändstickor använde jag inte. Inte heller batterierna. Så på det hela taget, just under den här övningen, var det inte så mycket i den här påsen som jag behövde heller. Är det någonting jag skulle vilja vara utan, som jag inte skulle orka bära på? Det är ju plasten. Jag tror att det här nya tältet är lättare och mer ändamålsenligt. Men plasten finns kvar i bilen. Det är bara att det ligger inte i ryggsäcken. För att det kan ju vara så att man vill ha med sig plasten i alla fall. Eller att man vill laga en ruta på bilen, eller man vill ha något extra skydd. Eller man vill lägga den som ett golv i tältet, så kan man göra det.
Just nu är det 15 grader här. Riktigt härligt. Hur ska jag sammanfatta det här då? Jo, oavsett vad du gör för någonting, om du packar en hemgångspackning, en bug out bag, get home bag, vad det nu är för någonting som du har tänkt att använda i någon slags nödsituation. Se till att testa den. Öva med den. För det är först då som du vet vad som är användbart i din ryggsäck. Har man inte väldigt omfattande erfarenhet, ska jag säga, praktisk erfarenhet av just att använda precis de där grejerna, då är risken att man kanske packar ner fel grejer. Till exempel, jag trodde att jag skulle klara mig med en kniv. Men så var inte fallet. Nu hade jag med mig en såg som jag hade i bilen på övningen. Men jag hade gärna velat haft en yxa. Medans det finns en massa saker i ryggsäcken som jag inte behövde under den här övningen. Och egentligen så är det enda jag tar bort eller byter ut, det är då byggplasten emot ett mer ändamålsenligt tält. Men vi får se. Jag blir förhoppningsvis lite klokare också med tiden och byter säkert ut saker och ting, komplettera, ta bort och så vidare med tiden. Men jag känner mig helt säker på i alla fall att jag kan gå långt med den här ryggsäcken. Det har jag visat senast nu idag. Det går att det får plats allt jag behöver för att sova ute i minusgrader och klara det. Det finns mat och det finns också mat och lite förstärkningsplagg till hela familjen om det behövs. Med de orden så avslutar jag nu serien om hemgångspackningen för den här gången. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp, prenumerera jättegärna på kanalen. Det kommer mer. Vi ses!